Basta kvarn är ett fint trastställe vid Ätran mitt i Blidsberg med promenadstiga runt dammen och vattenfallet. I den gamla kvarnen finns förutom lanthandel ett sommarkafé. Det som idag är Basta kvarn startade 1934 som taxiverksamhet av Karl Isaksson och som sedan utökades med bilverkstad. När man 1955 byggde en ny lokal började man också med bensinförsäljning. 1980 utökade man med servicebutik och livsmedel. När man sedan 1989 köpte den intilliggande basta Kvarn grävdes stammen ur och turbinen renoverades till eget kraftverk. Utmån fanns i mitten av 1800-talet fem kvarnar, förutom basta Kvarn även Kvarn, Dalakvarn, Herrkvarn och Gadda kvarn den senare som ligger bara ett stenkast åt norr flyttades hit från Dalum 1993 av hembygdsföreningen. Den var i drift mellan 1900 och 1920, och kvarnen användes då till att mala säd och driva ett potatisriveri samt havrekross och spånhyvel. Vid gadakvarna ordnas under sommaren tipspromenader i vacker natur. Här passerar Redvägsleden, en 46 km lång vandringsled som är märkt med orange färg och som går genom ett lätt kuperat landskap i norra delen av Ulricehamns kommun. Utefter vandringen bjuds du på många fina natur och kulturupplevelser. Ett flertal rastplatser finns i ordning ställda ut med leden. Här passerar också banvallen som en del av cykelleden Ätradalsleden som slingrar sig från Falköping till Falkenberg, en sträcka på 199 kilometer. I det omväxlande landskapet öster om Blidsbergs samhälle ligger baktrågens naturreservat. Här finns intressanta åsformationer och ovanliga växter. Den cirka fyra kilometer långa slingans olika stationer er mer om områdets biologi, geologi och historia.